Han anlägger ofta socialpsykologiska och kulturella och historiska perspektiv på forskningen. Hans uppfattning är att undervisningen ska utgå från eleverna. Den ska vara ämnesöverskridande och problembaserad. Det viktigaste är hur eleven själv konstruerar verkligheten. Inte att läraren för över objektiva sanningar direkt till eleven, utan det handlar om att öva upp elevens självreflektion. Alltså eleven ska träna sig att konstruera sin egen kunskap. Pedagogik handlar inte bara om den här eleven och undervisningen, utan det finns även större frågor som man bör diskutera när man diskuterar pedagogik och undervisning, enligt Thomas Ziehe. Ziehe skriver ofta med sociala och politiska inslag. En bra lärare ska utmana individens tidigare kunskaper och uppfattningar. Han anser också att inlärning och individuell förändring, det tar tid, och det är inte alltid säkert att man kan mäta individuell utveckling direkt i anslutning till den kurs eller utbildningsinsats som har genomförts, utan det kan ta ett tag innan man ser resultat. Exempel på hans mål. Vad är det han vill med forskningen? Ja, som jag tolkar honom så tycker han att ett viktigt mål med forskningen, det är att människan ska utveckla sin personliga frihet och sitt eget självbestämmande. Jag kan ha feltolkat honom, men det här är åtminstone min uppfattning om hans mål med forskningen. Ja, vi går vidare. Thomas Ziehe har lite teorier om hur det moderna samhället har utvecklats och framförallt vad det moderna samhällets utveckling har fått för konsekvenser. Samhället har utvecklats väldigt snabbt. Det har skett en ökad mekanisering och vi har sett en industriell revolution. Och efter andra världskriget och framåt, framförallt från 60-talet och framåt, så har den här moderniseringen gått allt snabbare. Och det blir allt viktigare för individen att reflektera över det egna livet och de möjligheter som finns. Traditionerna och normerna i samhället är inte längre lika viktiga och sekulariseringen ökar. Det har skett någonting som Thomas Ziehe kallar en kulturell friställning. Individen ärver inte längre värderingar och traditioner i lika stor utsträckning som förr. Det här är en huvudtes i Thomas Ziehes analyser. Vi går vidare. Han brukar diskutera tre olika dimensioner eller nivåer. Han pratar om de objektiva livsbetingelserna, alltså ramfaktorerna som ekonomiska faktorer till exempel för individen då. Han pratar även om sånt som finns på samhällsnivå, alltså organisatoriska traditioner, lagar och regler med mera. Och så framförallt så fokuserar han på individens inre subjektiva värld, alltså elever och ungdomars egna tänkande. Och här följer några exempel på vad Thomas Ziehe fokuserar när han just analyserar elever och ungdomars liv och erfarenheter. Han tycker att i fokus bör vara det som kännetecknar den här ungdomsperioden. Och det är också viktigt att försöka analysera den här perioden väldigt nyanserat. Det är till exempel inte en exakt tidsavgränsad grupp som till exempel 12-19-åringar. Det här ungdomsbegreppet är mycket mer komplext än så, anser Thomas Ziehe. Thomas Ziehe är som sagt väldigt intresserad av pedagogik och utbildning, men även hur man kan utveckla och stötta ungdomars utveckling och mognad. Och det här får ju konsekvenser till exempel för idrottsrörelsen, för att många ungdomar, de rör sig i idrottsföreningar. Han analyserar som sagt de ungas situation. Han anser att ungdomar lär sig sånt som är till nytta för den egna utvecklingen och identiteten. Ungdomar idag, de är intresserade av primärt sånt som är till direkt nytta för dem själva. Så det betyder att om du ska planera och genomföra idrottsundervisning, eller om du är coach för ett, låt oss säga, ett fotbollslag, då måste du försöka bygga upp din träning och din undervisning på ett sånt sätt så att de här ungdomarna känner att det du pratar om kan vara till nytta för dem, den egna utvecklingen och kanske också för den egna identiteten. Thomas Ziehe påminner också om att ungdomar idag har en relativt stor makt i många avseenden. Inte minst när det gäller mobiltelefoner och annan sorts modern teknologi där vi vuxna helt enkelt inte hänger med. Och han säger också, Thomas Ziehe, att de som är unga idag, de är födda
till att vara moderna. De är moderna i sig. De föds in till det moderna samhället. Medan de vuxna, alltså de äldre föräldrarna, de har tvingats lära sig att bli moderna. Han påpekar också att de unga har en förmåga att prioritera sig själva. Så det här kan vara en fördel, tycker Thomas Sia. Det finns också utmaningar och problem. Många ungdomar idag upplever svårigheter som en direkt konsekvens av den här moderniseringen. Kraven på ungdomarna ökar. De här ungdomarna måste självständigt värdera och göra val i livet. Och det läskiga när man gör val, det är att varje gång man väljer någonting så väljer man ju samtidigt bort någonting annat. Och det här skapar en slags existentiell ångest hos individen. Unga har också en press på sig att utveckla den egna identiteten. Och det här kombineras då med ett olyckligt faktum att ungdomar har ofta väldigt höga krav på sig själva. Och här finns en risk för överhettning, kan man säga. De unga söker också, testar och försöker göra experiment med livet, med sig själva, med sina kompisar. En strävan efter att försöka finna sig själva och försöka ta reda på vilka de är. Det handlar om att hitta sin roll här i samhället. Och det här är en kontinuerlig identitetsskapande process som tar lång tid och kräver självreflektion. Så allt det här är exempel på utmaningar och problem som möter ungdomar i dagens moderna samhälle. Hur kan då lärare och idrottsledare och andra möta dessa ungdomar? Det är viktigt att försöka avlasta dem och bygga arenor där de kan slappna av. Och att försöka göra det utifrån ungdomarnas egna förutsättningar och mål. Det handlar om att lyssna på dem. Det är också viktigt att komma ihåg att unga vill inte alltid omedelbart och spontant bli involverade. Ja, vad betyder det då? Ja, det kan betyda att om du arrangerar någonting för ungdomar så kanske de inte kommer att kasta sig på det och säga: men åh vad bra, det här blir toppen, låt oss sätta igång. Det kan hända att det tar ett tag innan de spontant ger sig in i det. Så det handlar alltså om att vara kall och avvakta och se vad som händer. Man bör också tänka på att abstrakt information och teoretiska resonemang alltid bör vara användbara för de unga. Det handlar helt enkelt om att ungdomarna vill kunna se den konkreta nyttan med att lära sig någonting. Och de vill alltid kunna hitta sig själva i förhållande till det som presenteras. Så att om du planerar någon idrottsinsats, någon form av träning eller coaching där ungdomar är inblandade, tänk på att inte göra det för abstrakt och försök göra så att de snabbt kan förstå att det kan vara till direkt nytta för dem själva och den egna utvecklingen. Thomas Sie poängterar också att estetik, till exempel, ja, vad ska vi ta? Teater, drama, graffiti, alla uttrycksformer, musik, allt där man kan vara kreativ och använda fantasin, där man kan uttrycka sig. Det är superviktigt för ungdomar. Och här finns en potential för vuxna, äldre ledare och idrottsledare och lärare. Där kan man utnyttja när man gör utbildningsplanering eller när man designar olika träningsinsatser för ungdomar. Jag har inte tänkt prata så mycket mer, utan det här var som sagt en kort introduktion och väldigt övergripande. Så, tack för att du kikade på filmen. Hej så länge.